och välkomna till Fortnite! Hej ska det vara, välkomna hit! Vi ska köra lite Close Encounters, ja. Det här nya squad-läget. Ja, men vet du vad vi ska göra? Nej. Vi ska köra en duo versus squad. Oh yeah! Oh yeah. Ja, då kör vi! Jamen! Vi hoppar ut i öknen här, helt ute mitt i ingenstans. Ja. Det, alltså Tom Battle, Star Battle. Bussen pass. Gick rakt ovanför oss och vi störtdök rakt ner. Det var bara vi som åkte hit. What? Ja. Åh, Spoderman! Hur är det ens möjligt? Motherfucker. Men hur är det möjligt att det bara var vi? Ja, de ville väl inte ha droppa kanske, typ. Ja, för vi hoppade direkt rakt ner. Det är alltid folk som gör det oavsett vart det är någonstans. Det där var märkligt. Ska du sticka? Jag vet inte vad med dig. Du tog min Spoderman. Ja, du kan få tillbaka den. Nej, vänta. Nej, inte jag. Har du två? Nej, det var faktiskt inte. Jag har två tack däremot. Oh. Jag har en stor blaue. Jag har två stora blaue också. Ja, det har du. Ja. Ja, då dricker jag den där. Gör det. Det är en pump här. Ja. Jag ser någonting i det andra huset med flaggan. Det ligger något utanför där. Oh, jag kan kolla. Så där. Jag har en blå trä också. Nej, jag har fullt. Okej. Okay. Ja, det ligger någonting som är blått här. Nej, det är en granat tror jag. Ja, det är granata! Det var en granat! Nej, och så gick jag en halv sekund innan. Innan du hade druckit färdigt. Ja, men de är så jäkla känsliga, den stora blåa. Är den känsligare? Ja, nej, alla är lika känsliga. De är så känsliga. Det var en sån här flyga iväg granat, shockwave. Ja. Ah. Åh, kliar. Ah! Låg det en pump här inne? Det är uppe. Jag har pumpen här ute. Ja, ah, den är grön antar jag. Ja. Ja, då kan du bolla den. Jag har en grön pump. Har du så vi kan bygga oss upp där? Ja. Knappt. Ja, jag fixar lite. Uppe på taket där. Inne i det huset så är det kista. Uppe på det taket så är det en liten grej. Här? Längst upp. Ja, längst upp. Jag undrar om jag tagit den, tror. Det hade jag inte! Jaha! Det märkliga är att alla de du har nämnt, det är de jag inte har tagit. Och då har jag ändå tagit ganska många. Ja. Det är skitmärkligt. Det är bra. Jag har ju ingen aning om vilka jag tagit och inte. Kanske folk undrar varför vi tar dem. Jo, det är för att låsa upp den sista hemliga... Loading screen, va? Ja. Ja, just det. Ni hörde rätt. Det är alltså en hemlig loading screen. Man måste ta alla 9 Battlestars från alla 9 veckor på den här säsongen. Och när man har gjort det så låser man upp en. Här har folk droppat. Jaha, okej. Jag tror vi skulle rifta. Ja, vi ska rifta. Jag vill bara kolla den här kistan här. Men folk hade droppat. Jaha. Här kommer... Ja, de här kaktuserna är rätt bra. Au. Faktiskt. Jag tar några. Gör det, jag måste... Gatta, men jag... Mycket material har du? 200. Ja, samma. Same. Same. But different. Så där då. Ska vi? Ja, var ska vi då? Inåt, någonstans. Retail? Ja. Ja, fast det var ju inte långt vi behövde drifta på. Ja, nej. Vi kan leta efter folk. Är det någon folk här, eller? Ja, där. Trasiga huset, trasiga. Oj, de lootar där. Han har sugplopp. Han är uppe. Oj, fel. Goddammit. Är det du som granatar? Japp. Död. Okej, precis när jag kom upp. Jag spodermannade. Ja, ah, nice. Jag ska ner och loota. Jag dödade precis allt hans skit och ramlade ner här. Hur kommer jag härifrån? Så, kanske. Kanske. Åh, heavy! Åh, kom till mig, lille vän. Njam. Det låg en jetpack. Ja, ta den. Ta den!
Har du heavy nu? Ja. Ja, vad bra, för jag hann du döda, jag snodde hans heavy. Ja. Och de här är mer... Jajamän. Så, ja. Då är vi sätta. Ja, jag är rätt sättad. Jag har en mini. Ah. Han tvärdog, va? Jag tyckte jag tog den först då. Det är en jetpack här, jetpack. Det har jag. Jaha, okej, okay, då så. Jag dödade han så han dog, han med jetpack. Jag dödade han så han dog. Jajamän. Sa du så det, just det. Ja, match pain. Däremot så fick jag inte ett enda byggmaterial. Det... Jag kan ha fått typ 50 trä. Lite osäker. Jag tar och farmar lite. Man bygger typ ingenting i det här läget. Nej, inte om man har både... Tyst! Var det du som spodde man där? Nej, det är folk här borta. Här. Folk här uppe. Någon tog skada, hörde jag. Där, här, vid huset. Taggat, två gånger. Tre gånger. Är det one shot? Men, kan han? That aim, though. Fan! Oh, tack. Jag sitter fast. Igen. Ja. På riktigt. Bakom. Jag ser inget. Fy fan vad träd. Det är två pers där. Det är två pers. Båda taggade. Ja. Vart? Vart? Ja, jag hör dem. Någonstans. En nere. Jag får inte göra den. Yes. Men det är fortfarande en kvar. Ja, jag vet inte vart den är dock. Men han som jag taggade ner över bilen, är han död? Han är jag sköt i hjärnan. Jaha, okej. Okay. Där kommer han. Ser du? Ja. Vart? Jag hör han någonstans. Bra, död. Har du gul avkapad? Oh, nej tack. Va? Du gillar inte den? Ja, jag tar den då. Jag har hellre tack än to be honest. Ja, tack, pump och avkapad. Faktiskt. Ja. Alltså jag kan byta bort pumpen i och för sig mot en tack istället. Så att man har ett snabbt vapen. Ja, men jag... Okej. Okay. Jag kör det. Ja, det har jag med. Ja, jag har heavy och kart. Kart, ja. Och sen har jag mini, Spider Moon och... vad heter det? Jetpack. Jag vill ha en stor blå ifall vi har det. Ja, det hade jag också gärna tagit med mig en. Jag har vapen här ligger i... det var ju mini. Ja, ska jag ta den då? Ja. Ja. Jag har dem i, ligger i ordning efter hur långt man kan skjuta med dem. så jävla kort. Du så har alltså seriöst ingen ordning på dina grejer. Jo, jag har dem i ordning efter hur långt man skjuter med dem. Så scrollar jag bara du, vidare liksom. Hur många miniser har du? Jag har 6. Ja, här. Kan inte du stacka dem så tar jag de här... Jo. Jag hittade med 6 stycken... Hittade du granater? Oj. 6 stycken stinkbomber där. Ah, de är ju skitbra. Speciellt i detta läget. Du, vi... Ja. Vi behöver sticka om vi ska hitta någon fler folk för att börja försvinna. Japp. Yep. Let's go. Oh, high kill game. Nej. Ja, inte den här dock. Nej, inte den här kanske. Vi har 5 stycken. Det räcker att vi vinner. Ja. En vinst är en vinst. Och sen är det ju XP som jag är ute efter helt ärligt talat. Ja, XP den är ju också trevlig. Ja. Yes. Det här game modet är väldigt bra till det. Ja. Yes. Hur mycket material har du? Jag har massor. 400-300. Ja, 1300. What? Jag vet inte vart allt det här kommer ifrån, men någon av dem... Förmodligen de som vi dödade. Någon av dem måste ha farmat som fan. Hur mycket folk tror du är nere i cirkeln? Där borta. Där, vid byggnaden. Ja. Det är nog en hel del. Jag tänker inte hur mycket är din jetpack på? Jag glömde kolla de andra. Jag tog upp en av de andra så den är typ full. Min är under hälften. Oh. Vi får döda dem med jetpack så jag kan sno den. Döda dem som dör! Det jag ser 3 som bouncy boyar iväg. Det gör de, ja. Ja, det kommer den fjärde.
Då kommer de inte till oss, som tur. Nej, de är på väg upp på berget. Där ryker hela den... Nej, försökte de med en skybridge, eller? Skräll. Kolla! Det bara rasar grejer därifrån. Mm, jag är lite långt bak så jag ser inte det. Ja, det var precis så det liksom syndes. Det är värsta fighten på berget. Jag vill dit. Mm, det kommer. Ska vi ta hoppa upp och ta deras bouncy boy då? Den är här på säkert. Ja, jag tror att eventuellt att den var här. Någonstans. Här är den. Vänta, är det du? Ja, det var okej. Här är den. Tänk typ att de säkert har... Fy fan, här inne vill jag inte vara. Det är en nere, resten är där uppe. Är du med? Det är en som är nere. Ja, I told you. Det är en som är nere alltså. Jaha. Men kom ner här. Fan, jag är ju här nere på backen. Kasta, han är inbyggd. Kasta pruttgas på han. Kasta pruttgas. Vart? Ja, vart då? Han är i den här grejen. Jag kommer. I den här. Nej, så snodde du seriöst den. Det där är fucking vidrigt. Jag är superlåg nu. Ja, jag fick de tre här uppe. Ja, bra. Helvete! Nej, där ligger bandage. They are dead, everyone. Jag ska... Folk här! Nej, jag måste hila. Jag har fan 20 HP. Gör det. Jag chillar lite här. Ja. Jag ser att det ligger en campfire där, men jag känner inte för att krångla med den just nu. Han kommer nu. Chilla. Fan, jag har 60 HP. Det här är inte bra. Gud, vad lite skada man gör. På avstånd, ja. Ja. En nere. Yep. Jag har 11 HP. Jag sköt hjärnan. Jag måste dra mini. Jag fisade på någon här. Ja, jag måste dra mini. Jag är så död här borta. Det är någon som kampar. Ja, låt han göra det så hinner jag hila här så länge. Ja, jag ser han där borta i det lila. Ett i skada gjorde han på den här bossen. Bakom oss nu också, så vi måste snart pusha. Ja, jag står och kör bandage här som en galning. Åh, vad jag hatar bandage. Det tar sån tid. Så, nu. Kan vi få ihjäl dem här, eller? Ja, det hoppas jag. Ja, de var kvar. Nej, gud, hjälper mig. Tänk du på att det kommer komma folk bakom oss här nedifrån. Softis? Ja. Hör du mig? Ja, jag hör. Det är lugnt. Ja. Jag tror vi får bara hålla oss undan tills jag har hittat lite... Åh, något att hila med. Här är minisar. Det blir jag. Ja, jag har minisar. Ja, de bygger skybridge där uppe. Du, ska den vill jag upp på. Ja. Jag behöver en minis till här då. Ja, det ligger. Ja, då tar jag den. Jag hade medkit, men... Jag droppar det. Jag tar med medkit utifall att det kommer en sån där grej som vi pratade om förut. Ja, absolut. Absolut. För den här måste vi upp på. Jag ska bara hämta den här skiten. Ja, då, jag kör upp så länge. Oh my god. Funkar det så mycket? Chilla lite bara, jo. Ja, men jag vill få ner den här. Jag hatar det. Folk bygger skybridge. Ja, det ligger en gul heavy här annars. Jag har den. Han tittar seriöst inte ens häråt. Nej. Hej då. Det är folk under oss också. Två pers. Hej då. Hej då. De är under. Oj, hej då. Nej, han kommer ju... Han dog. Det är folk i dust där, ser du det? Åh, det är action där borta. Vänta, jag är jättelångt upp. Ja, men ta och... Kan man göra så här? Ja, jag tror de har knockat varandra och grejer här borta. Nej, jag hämtar dig. Är vi i husen, eller? Ja. Okej.
Det där var nog den enklaste killen jag har gjort, va? Tagga 3 gånger! Ja. Jag var inte framme än. Har du... Jag har pruttgas! Pruttgas! Jag har ingen kvar. Nej. Vänta, jag fixar. Jag fixar pruttgas, jag fixar. Ja, gör det. Underhållaren. Längst upp än. Ja. Ja. Jaha, där. En kvar. En kvar. Är det en kvar? Det är bara du och jag mot den. Jaha, det är ingen folk kvar i matchen. Nej, det är du och jag mot den. Vad fan? Vad är det här? Det var jag inte beredd på. Det här är GTA. Men han måste ju vara här inne någonstans. Ja, säkert. Fan, jag lämnade en stor blå här borta. Den ska jag faktiskt dricka upp. Bara ifall att... Gör det, gör det. Jag behöver också stor blå ifall du hittar en extra mig. Ja. Det var... jag har här. Så, det var 3 tydligen. Ah! I en stack. Håll lite koll bara nu då. Ja, han lär ju inte vara bakom dig i alla fall. Ah, sånt här. Det är så mycket XP på sådana här matcher så det är helt sinnes... Ja, det är det. Jag älskar sådana här matcher. Jag gillar när man vinner. Ja, det är nice. Vart sitter han? Alltså, han kommer ju one-shotta mig med någon sån här dubbelnugge nu när jag går och letar efter den här. Ja, men kom då. Vi sticker upp på... Kom så sticker vi upp här och... på Dusty-taket och så chillar vi lite. Kolla, vart han är. Ja, jag vill ju få den killen. Fan, du har 9 stycken. Ja, men du... Ja, men ta den killen då. Men vi kan väl kolla, chilla lite här ändå. Chilla with my villain. Om inte han är... Fuck sake, på... jag trodde det var någon annan. Om inte han är uppe på någon skybase någonstans. Nej, men det hade vi väl satt därifrån typ. Ja, jo, det är sant. Han måste ju gå och springa. Det där var fan den längsta rampen jag byggt, tror jag. Helskotta, ja. Vad lång det var. Och ändå är jag fortfarande fullt med trö. Vad fan är han någonstans? Jag vet inte. Jag menar, det börjar bli ganska lite så... Men jag tror att han är i huset här någonstans. Ja, förmodligen. För jag såg 2 pers springa här förut. Ja, det gjorde du. Men... Det var jag. Jag går in. Nej, men nej! Jag blir så otålig. Man kan inte sitta och bara vänta. Det kan man. Ja, jo. Men ja, okej. Ja, det kan man. Men jag vill inte. Hittar du? Nej. Nej. Alltså han är ju garanterat på något jättedumt ställe. Typ här bakom. Vänta, kom. Kom, bygg upp det och titta på han med mig här. Va? Kapsi. Och då titta på han. Han måste ju komma hit och när han kommer så hoppar vi ner och tar han. Ja, jo. Alltså han är ju säkert i huset, absolut, men... Ja, han måste vara. Men där han. Han kommer här. Han kommer här. 30. Där nere. På backen? Ja, bakom de stora tre stora tränarna. Jaha. Jag ska mjuka upp han först, okej? Och så one-shotar du. Kan ni inte det? Så, ta nu. Booyah! Det är som! Det är chatten! Det var en god match! Ja, det var trevligt! Det var allt för idag, tack för att ni har tittat! Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och så kan ni få klicka på knapparna på skärmen också. Så kommer vi att höras imorgon! Hejdå! Hejdå!